Jag tror man måste skapa ett intresse på något sätt, och då brukar jag själv i alla fall försöka utgå från människan. Vad är det som intresserar den lilla människan? Så att man hittar en mikrosida av ett makroämne. Det kan ju till exempel vara hur kommer vår framtid se ut 2050? En väldigt stor fråga, men om man kan komma dit via smalare frågor. Det behövs ett ökat samarbete mellan olika aktörer för att åstadkomma mer effektiv kommunikation. Vi slår publikrekord i år igen. Nu har jag gett deltagarna här inne en uppgift, och det är att de ska diskutera och surra lite med sin bänkgranne om vad går gränsen för vad man får göra som forskningskommunikatör eller som forskare innan man blir lobbyist. Vilka typer av verktyg får man använda? När börjar det kännas obekvämt? We think for that research to be really impactful, the public has to be involved. They need to be able to use the research, they need to be able to understand the research, they need to be able to actually input to the research to make sure that the research we're doing is of interest and is useful to what people care about. But also, we as a research institution have a social contract with the public and with society, that if we're not accountable to the public and we don't have a sense of responsibility, then it's going to be harder for us to get our work, and people aren't going to trust us, they're not going to value our work. So that relationship is really important to us. Makt, politik, övertagning, reklam. Det är så friskt. Om alla ni som går omkring med en mobiltelefon i fickan. En pressing answer is that. I Forskarnas galleri presenterar vi projekt som är. Och då tittade man på. Men här vill vi visa varför eller på vilket sätt man kan öka intresset för vetenskap och forskning genom att applicera konst eller genom att få forskare och konstnärer att samarbeta. Men jag tror att det finns ganska stort intresse att hitta nya sätt att få allmänhet och intresserade att engagera sig i vetenskap och nå ut till nya publiker helt enkelt genom att låta konstnärer och forskare att samarbeta. So science and art are two ways of searching for the truth. They're both creative, they both have many shared practices. There's research, there's discovery, very importantly there's debate and conversation around new ideas and new topics. And we can take both of those sides, science and art, out of their individual ivory towers and bring them together to discuss topics that are important to all of our futures through the lens of art and science combined. So I think it's a really important way to engage with young people. So the best advice that we have is there's a tendency to try to answer a message that you don't like. So if someone says something like, yes it is, and you say, no it isn't. Or you may even say, these people said, yes it is, but the truth is, no it isn't. And what that tends to do is just give more publicity to that message. So what we try to encourage people to think about is what the intention really is of the people who are spreading the disinformation, and whether you can take a step back and actually try to counteract their intention rather than just the message. Hur har du sett det här konceptet leva genom åren? Det har ju utvecklats det och mer och tar och fler deltagare, vilket är väldigt positivt. Hur viktig del är det här av vetenskapsfestivalen som helhet? Det är en jätteviktig del att ha någonting för branschen också, att låta professionella träffa varandra och höra på goda exempel och lära av varandra och nätverka.